Nissenixen på er allesammans. Vi har fått årets påskjakt. Vi har då fått ett litet papper där vi ska åka till 7 stycken olika platser och fota en bild. Och sen ska vi skicka den och sen till slut kanske vi får ett ägg eller något. Första är jag gillert på engelska. Jag vet den. I'm loving it. Tror du inte att det är det? Ja, och sen är det hos CG's mamma kan du både gå in eller köra förbi. Jag tänkte ju CG att det är för initialer eller något sånt. Ja, bra parkerat, jävla fyrt. Hit ville hos er rena rama dingdong som Eva och Eva hade sagt. Vem är hos er? Okej, vi får åka till McDonald's i alla fall. Och så kommer vi tillbaka snart. Okej, det måste vara här nu. Jag visste inte vem hos er är, så jag googlade. Och vi kom fram till att det är ju han artisten. Take me to church, sjunger han. Och rena rama ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Det är ju klockan för 17 gubbar. Men vem är CG? Carl Gustav, hos CG's mamma kan du både gå in och köra förbi. Vem är CG's mamma? Det kan inte gärna vara Carl Gustav som du säger. Men hans mamma. Ingen hög topp men en central plats om du vill vinna igen. Det är inte arenan. Vad i helvete är det där? Den fulaste videon jag sett i mitt liv. Hos CG's mamma. CG. Okej, så det här är nummer 3. Men vem är CG? CG's mamma. Sök på CG. Och inte här på den gamla myntet. Jo men kolla, Carl Gustav. Ja men vem är mamman? Och man ska kunna gå in. Sibylla av Sachen Coburg Gotha. Är det Sibylla? Ja, det är Sibylla! Oh my God. Jag gick ju på någon jävla Mamma Mia. Ja, men det var därför. De tar McDonald's och sen Sibylla. För att de är ganska nära ändå. Men vi kan ta ut. Oj, han var töntig. Han längs ut. Usch. Kom allihopa, Nicke, docka med oss. Jag tänker ju att den ingen högtopp är arenan. Att de tänker att typ Färjestad kanske inte har vunnit på ett tag. Och att det är en central plats, alltså en plats där man åker om man vill vinna igen. Ser man Sibylla? Åh nej, det är folk här. Man bara, vad är det här för stoppskott som kommer att ta en selfie med en backe? Och vad var det här? 4. Vart ska vi ta en bild? Eller ska vi ta framför typ den här skylten? Man behöver ju inte se backen, känns det som. Eller det står ju inte tyrstugan här. Vi kan stå här då, så får man skylten och backen. Bryng hitom. Det är Bryngfjorden. Jag tycker att vi frågar. Vi gör alla, men sen kommer vi till den. Vi gör först arenan. Om det inte är arenan, då tar vi travet. Och sen åker vi till Bryngfjorden. Och sen tar vi Herr Sjöngström studenten. Och då frågar vi efter en mer ledtråd. För att den fattar ju inte någon av oss. Det kan ju vara vilken jävla skola i hela Sverige. Och sen googlade jag på texten. Då kan det ju lika gärna vara typ Mariebergsskogen. Alltså det kan ju vara vad som helst. Okej, okay, vi var vid arenan. Det var fel. Så ingen hög topp men en central plats om du vill vinna igen. Det kan inte vara torget och sen typ Timmala gymnasiet. Men vad kan man vinna igen på torget? Man kan inte vinna någonting, men det är oftast när det är någon eller någon som vinner här. Så brukar man ju samlas på torget. Ja, men vi testar den. Då kan vi åka den där vägen till oss. Där borde man ju se att det är Bryngfjorden. Jag skriver det inom parenteser. Men vadå på en Dynamite? Jävlar.
jävlar, vilken backe du. Och jacken i mitt. Boom goes dynamite. Men då tänker jag, någon jävel med dynamiter. Åh, jävlar. Vilken jävla smäll. Vem kom på dynamit? Nobel. Det är Nobelgymnasiet. Tvingade varsin törs. Prosit. Det här var nummer 6. Nu har vi fått. Här fick vi. Ja, polisbrandstationen. Undrar om det är Tingvalla-saken. Det är inte typ den här jävla E2, vad heter stället? Där Puttekvarken är. Fy fan, vilken jobbig jävla fråga. Kunde de inte varit lite snälla och bara okej, okay, Järgen, antar vi. Vilken jävla sväng. Jag tappade bort telefonen. Vi bara, vart fan är den? För senaste klippet, jag höll den i min jävla knä. Och så hörde vi dunk. Vi trodde att vi tappade båda telefonerna. Jag bara, okej, men vi kollar på det sen. Så kollar jag ner. Hittar inte telefonhelvetet. Så vi har stått här i typ 10 minuter och letat efter telefonen. Då visar det sig att den på något sätt måste ha glidit ner så här och ramlat under Vilmers säte och längst in. Så ja, nu har vi i alla fall tagit en bild vid den här platsen och så får vi se ifall det blir någon poäng. Try again. Är det Tingvall? Med polisen. Måste det vara någonting med sport då? Att det måste vara något. Vad annars finns det då? För det som throw me off är ju vinna igen. Och den här jävla Paw Patrol-chauffräsen, vad är det där för filur då? Eller är det... Återvinner inte han där, jäveln? Nej, vet du vad det är? Det är en hund. Bredvid, det där finns ju hundparker. Där ja. Ja, bredvid Tingvalla idrottsplatsen. Just ja. Det måste ju vara där då. Det måste det väl vara. Ja, nu är det slutgiltiga resultatet. Ifall det inte är det, då jäklar kommer jag typ attackera dem. Nu är kamerabatteriet på noll också, men whatever. Det här är för 17 den sista jävla skiten vi tar. Ja, annars vet jag inte. Då får vi fan ta och hota dem eller något. De kunde väl haft någon så här, typ så här nära eller något. Jag är ganska säker på att hon kommer att framföra den där. Om 3 veckor. Petra Marklund, Händerna mot himlen. För om 3 veckor då är det ju mixningen på skuldscen, Nallekonserten den 25 april. Som du kommer kunna följa på vår Facebook-sida. Och som artisterna Petra Marklund, Perken Slog, Lena Philipsson kommer få framföra framför ett publikpall av nallar. Och du kan vara med och skänka nallar till What den här But it's over now. Skänka 100 kronor placerar du ytterligare en nalle i publiken. 100 spänn för en liten nalle. Vad gjorde du där? Nu snälla då, snälla då. Maybe you should give it the other shot. Annat ställe. Då åker vi till Tingvalla stadion då. Det här är fan sista platsen. Så, min kamera har dött. Men vi är här nu i Karlstads racketcenter och vi hoppas att det här är rätt nu. Annars vet vi inte vart vi ska faktiskt. Vi sjöng ju den här nyss. Made of this, who am I to disagree? Everybody's looking for something. Okej, vi har löst nummer 5. Ingen hög topp, men en central plats om att du vill åter... Nej, om du vill vinna igen. Vi fick då ledtråd att det skulle vara en återvinningscentral eller återvinning att göra. Så vi tänkte, ja men det är återvinningschauffräsen som ligger typ bredvid oss. Sen googlade jag återvinningscentral och då kom det fram återvinningscentralen Ljudan. Och dit är vi på väg nu och vi är ganska säkra på att vi har rätt. Så vi är på väg dit nu så får vi se om det är rätt. Nu är vi vid den här jävla centralen då så ska vi se om vi får ett svar som gynnar oss eller om vi kommer gå i pension då. Vi är äntligen klara. Vi åker härifrån. Hej då Djupdalen som återvinningsstation. Oj. Nu åker vi hem då.
nu är vi tillbaka och we got the egg! Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas det var lite roligt att kolla runt på vårt äventyr genom hela Karlstad, hela Värmland. Så ses vi igen i nästa video. Puss, puss och kram. Hejdå!